Hej, Christian Wern här. Jag har bara lyfta att säga då att det visste. inte... Att det visst är lite nere i toaletten när du driter så är det helt normalt. Då är det bara panskapen som ska ut. Ha ha! är det. Så, nästa, min sista. Nej, ja, jag tror många damer vill det. Nej, då, för att spöka allvar då, så, så är det ju så att äh, det tar på det här Hollywood-livet. Det, det är att vara skådespelare och rockstjärna, det är farligt inte bara bara. Det ska jag säga dig.